RB397 är vår populäraste najmaskin för najning av armering med ett brett användningsområde. Den är perfekt för att naja material från 20 till 39 mm. Varje naj består av 3 varv, gjort på under en sekund, vilket sparar mycket tid och energi. Med en vikt på bara 2,4 kilo förenklar den alla jobb, och med glasfiberförstärkt kåpa håller den i tuffa arbetsmiljöer. Dess kraftfulla kolfria motor med lång livslängd drivs av ett imponerande snabbladdat litium-ion-batteri som klarar upp till 2000 najningar, vilket ger färre avbrott i arbetet. Hur hårt najen dras åt justeras snabbt med en enkel inställning. Designad för krävande arbetsuppgifter hanteras såväl värmerör som armeringsnät lika effektivt. Med detta ergonomiska verktyg i din hand har du alltid en hand fri för att hålla materialet, vilket underlättar ditt arbete och sparar ännu mer tid. Varje rulle klarar av upp till 120 najningar och är enkel att byta, vilket gör arbetet ännu mer effektivt. RB397 kan levereras med ett praktiskt regnskydd för att skydda verktygets elektronik. Designad för att göra ditt jobb lättare. Ett verktyg du inte har råd att vara utan.